Hejsan, jag heter Jimmy Åkesson. Jag tänkte bara säga att man får gärna kasta saker på mig så länge det smakar gott. Men just den där tårtan, den smakade inte så gott. Det smälte liksom inte i munnen. Det är en annan grej om det skulle vara en kladdkaka eller säg en liten brownie eller så, va? Jag fick en fråga förut om man får kasta kebab på mig. Det får man göra så länge det inte är gjort av en utlänning. Nu får ni ursäkta, men jag ska gå till min fru som är från Thailand.